missat njurfunktion eller lungödem, gjort transplantation. Du med hjärtproblem är i riskzon om du får i ditt system diabetes av typ 1 och 2, en helvetes kacke och släpa på. Om Ali hetes löpes det risk för att få corona. Är du längst ner på samhällsstegen utan gård i Skåne att ta vägen, tvungen gått till knappbetalda knägen där du kör ut mat, fås din gäld på något vi är beroende. Timman ställd på ett äldreboende, bli ej ställd då du smittas eller smittar någon med corona. Länge väntar vi på testen som de fått i Busan och i Dresden. Rika kunde köpa dem för resten och det var väl skönt. Trött i kroppen, halsont, hosta torrt, febertoppen kom men gick aldrig bort. Låter som ett flunsa förlopp, men troligen min vän har du fått